Hej. Nej, men hej, Yvonne. Är de till mig? Nej. En av våra anställda ligger här, ja. Gerd Sjögren. Ja, ja. Hon, ja. Visst. Hon ligger på sal 2. Gick allt bra? Ja, det var inga problem. Ja, man måste ju ta hand om sin personal. Och Gerd är ju en mångårig medarbetare. Jaha. Hej då, Sven. Hej, hej. Ser ut att vara min plats där. Hur gick det till svaret igår då? Sa den ju även vad jag tyckte om honom. Sa väl inget om Sofie och honom? Men klart. Vad sa han då? Ja, jag skulle skita i om han hade någon ombord och att han gjorde som han ville med sånt. Har du berättat det här för Sofie? Nej, hon håller sig med. Nu är hon och hälsar på morsan med Gustav. Varför kallar de alltid för Gustav här? Ja, för att han heter det. Ja, men... Varför säger du aldrig pappa? Gustav är inte min riktiga farsa. Vad gör du ikväll? Du är inte din riktiga pappa. Ja, men han adopterar mig när jag var nyfödd. Vad säger du? Men... Vem är din pappa då? Det vet jag inte. Hur blir det ikväll då? Hur så? Ja, jag tänkte att vi kunde gå och ta en öl någonstans. Så kunde vi gå och äta på något ställe. Så kunde vi gå på bio. Så kunde vi gå hem till mig. Och sen så ja, vi... ja, ja. Ta det lite lugnt nu, va? Det var bara ett förslag. Du kan faktiskt få bjuda mig på middag om du vill. Ja, det är sett. Vad du söt, jag ska. Ja, just. Sjögren. Gerd. Ja. Aha. BB, ja. En son. Ja. När då? Privatrum. Jaha. Vem betalar det då? Nej, det är det jag bara skojar. Dahlén. Reidar Dahlén. Jag är kvar, jag är kvar. Du, Birgitta, de ringer på mig här. Jag måste lägga på. Mm? Vi hörs. Jättetack för hjälpen. Tack. Hej, hej, hej. Du har haft mycket att göra.
Vi lagar kaffe. Hellre en förklaring. Varför har du inte ringt? Ärligt nu. Jag visste inte vad jag hade dig. Ärligt var det. Ärligt? Okej, ärligt. Jag visste inte vad jag hade mig. Vad menar du? Vet du vad mitt jobb går ut på? Ja, sköta ett rederi. Det går ut på att vinna slaget om Östersjön. Och för mig är det verkligen att vinna eller försvinna. Jag har en styrelse som flåsar mig i nacken, och bakom styrelsen flåsar aktieägarna. Och de vill en enda sak, och det är att Mega Line ska bli störst. Varför tog du jobbet då? Det var en utmaning. Jag har aldrig tvivlat på att jag skulle vinna. Men så... Träffar du mig? Ja, jag träffade dig. Jag bryr mig inte om ert larviga krig.